Taylor Swifts utsålda konserter i Wien ikväll, imorgon och på lördag har ställts in med kort varsel, det efter att tre personer gripits misstänkta för att ha planerat terrordåd i anslutning till konserterna. Vi har med oss Jona Källgren nu från Berlin. God morgon Jona, berätta mer, vad är det som har hänt, vad vet vi? Ja, det var igår kväll som den här informationen gick ut om att de här konserterna har ställts in. Tidigare under dagen så hade polisen gripit först en huvudmisstänkt och sen ytterligare personer som då ska ha planerat att attackera den här konserten eller en av de tre konserterna. Som ni sa, slutsålda konserter mitt i Wien, upp mot 65 000 personer förväntades att ta sig dit för att se på de här konserterna. Oklart nu om det var för att man ville vara lite extra försiktig som man ställde in de här konserterna, eller om det är så att det fortfarande finns personer i Wienområdet som funderar på att utföra några sådana här sorters attacker. Hur mycket detaljer har kommit ut då om de här tre gripna personerna? Vad vet vi om dem? Det mesta vet vi om den 19-åriga huvudmisstänkta personen, en person som på internet ska ha sagt att han tillhör IS eller i alla fall vill vara en del av terrororganisationen IS. Han kommer från Nordmacedonien ursprungligen men uppväxt i Wien, och han ska ha arbetat på en arbetsplats där han hade tillgång till kemikalier, och det är även kemikalier som han ska ha tagit med sig hem och polisen fann i hans hem. När det gäller de andra misstänkta så är de 17 år. Där vet vi inte mycket. Polisen är förtegen om dem. Vi får se om det kommer mer uppgifter om detta. Tack så mycket för den rapporten, Jona Källgren. Samtliga tre konserter alltså i Wien har ställts in när det gäller Taylor Swift på grund av terrorhot.